här då ska den här mannen ha en spelning. En liten spelning bara för mig. Blir det roligare tillsammans? I den här programserien testar vi vad som händer när man gör någonting ensam som man i vanliga fall gör ihop med andra. Jag sjunga karaoke. Ska sjunga ensam? Ja. Hittills har svaret visat sig vara ja. Det blir roligare tillsammans. Det är bra jobbat. Såga, såga, såga. Ja, ja! Och nu är vi framme vid det sista experimentet. Det ultimata testet. En konsert med Bob Dylan. Känna den där känslan av att nu händer det. Den där känslan av att det här är ett av livets fem bästa ögonblick. Två barn, boom, boom. Dylan, boom. Jag har ju sett honom 20 gånger kanske. Men nu kommer han att se mig, om man tittar på mig. Och det är ju helt sjukt. Varje gång jag åker till New York så går jag ner hit, det första jag gör, det här är alltså Greenwich Village då. Och just när jag tittar på den här korsen och tänker, här har liksom han gått omkring. Och jag har varit här så sjukt många gånger, och jag har gått och tänkt på det här så sjukt många gånger. Men jag har aldrig haft framför mig att jag ska få ensam uppleva en konsert med honom. Man går igenom så här olika faser, dels vad man ägnar sig åt och vad man tycker om. Men det enda som har varit konstant i mitt liv de senaste 20 åren är ju Bob Dylan. Om någon hade sagt för 20 år sedan att Bob Dylan ska göra en konsert bara för dig. Det kan inte hända. Det kan inte hända. Fredrik, nu är 45 minuter kvar till det ska hända. Det här experimentet skiljer sig ju lite grann från de andra i och med att du har en sån djup och långvarig relation med artisten. Ja, det som känns nästan surrealistiskt nu så här innan, det är ju att i och med att jag har sett så många spelningar med honom och jag är så van att gå med kompisar och se honom, och det är en del av upplevelsen att se honom, att det är i och med att han gör sina låtar i mycket alltså konstiga versioner ibland, så viskar man inte bara, vad kör han Changing of the Guard till reggae-takt nu? Va? Och efteråt så sitter man i timmar efteråt så fan, hör du munspelsolot, det andra munspelsolot på It's All Over Now Baby Blue. Det var lika bra som 66. Men det är en sån stor del av alltihop. Att dela det. Ja. Och så, det som händer. Ja, exakt. Direkt var, där och då. Ja. Ja. Och att både, det är det som känns så konstigt nu, att man ska sitta där då ensam. Det är så otroligt konstigt. Jag känner mig nästan illamående nu. Jag har aldrig haft tror jag, en sån här stund när det finns så mycket som ligger i potten. Om han skulle bara märka att jag var där och på något sätt möta mig på något sätt, så skulle det vara livsförändrande på något sätt. Det var ju otroligt fin teater. Det var ju helt, helt magnifikt. När jag kom in så kändes det som att det kändes som en jävla bjudning. Det kändes som att teatern hade byggts för det här ögonblicket på något sätt. Och så satt jag där och sen helt utan förvarning. Jag har suttit där i 5 minuter kanske. Helt utan förvarning så liksom kommer det in någon på scenen. Och jag tänkte, först kommer hans musiker komma in och kanske stämma några instrumenten. Då var det Dylan som stod där ute på scenen.
lily pad. I know that new love thrills me. I know that true love will be. I mean, why do you miss when my baby kisses me? Now, so börjar de spela låt som heter Heartbeat av Buddy Holly. Jag lyssnade väldigt mycket på honom när jag var yngre, så det var ju otroligt. Jag har aldrig hört honom spela den förut heller. Men jag vet att han gillar honom jättemycket. Och sen, när den var slut, så kände jag att det kan ju inte bara vara tyst här inne. Fast jag sitter ensam, så jag då började applådera, så kände jag så här, fan vad konstigt. Och ingen, de tittade inte på mig överhuvudtaget, så kände jag, fan vad konstigt. Märkligt, eller tyckte de att det var fånigt nu det här? Tror de att jag liksom är ironisk på något sätt? Så körde de efter det, körde de Blueberry Hill av Fats Domino. I någon liksom mollig version. I found my thrill. Och den har jag också varit väldigt förtjust i länge. Otroligt att han kör den. On Blueberry Hill. On Blueberry Hill. Sen så ställde han sig upp. Han hade suttit bakom pianot i två låtar. Och så ställde han sig upp. Och så körde han en låt som heter, jag vet inte om den heter Too Late eller You're Too Late. Det vet jag faktiskt inte. Jag tror att det är någon cover som någon annan har gjort. Ever had someone so true, it would thrill me through and through. I'll be happy, oh so happy, night and day. Och sen så tog han fram sitt munspel då och började spela munspel. Jävligt, men jag förstår inte riktigt varför det var så otroligt starkt för mig. En jävla känslostorm. Då var det inte långt borta. Tårarna. Och efter det så kände jag att jag var tvungen att på något sätt göra mig hörd. På något sätt. Så då ropade jag då. You guys sound great! Just wanted to say that. Och då skrattade Dylan, ungefär som att, ja, jag vet inte varför han skrattade, men han skrattade och vi liksom nådde varandra lite grann där. Och sen så körde de en låt till som jag inte alls vet vad det var för någon. Som jag så också tyckte jättemycket om, men jag har ingen aning om vad det var. So long, babe. So long, baby. When I just gotta say goodbye. Take care, guys.
Oj, oj, oj. Jag sitter lätt hela tiden. Helt utmattade i kinderna. Och så snackar han lite med mig också. Det var jävla härligt alltså. Man blir så barnslig. Men det var någonting bara när han spelade munspel bara för mig. Så var det, så jag, då behövde jag fan få bryta ihop alltså. Även om han... Det var någonting som var speciellt. Han hade kunnat skita i att göra det på något sätt. Men då, ja, det var jävlar, jag blev helt... Och lite en perfekt liten stund. Perfekt, på något sätt. Ja. Nu har det gått en tid. Har det landat och sjunkit in, eller hur känns det? Nej. Ja, men grejen är att det finns en del i mig som inte riktigt vill att det ska landa heller. Det tog flera dagar när jag så här hade en känsla av att nästan vara hög efteråt. För det var så starkt. Men nu tycker jag att jag har hittat ett mysigt rum i mig själv. Där jag har liksom lilla Bob-rummet. Philadelphia och Bob-rummet. Där jag kan gå in i det rummet. Och så är det där lite grann. Minns du när du satt där att du hade någon sorts medvetenhet om hur han skulle uppfatta dig till exempel? Ja, men alltså, det är svårt att klä ord där, men det var ju väldigt tydligt för mig när jag klappade händerna efter första låten. Och så upptäckte jag efter några klappade, det här låter ju löjligt, så då slutade jag bara. Ja, då blev du medveten. Då blev jag ytterst medveten om att fan, jag är ju en del nu av den här... Det som händer här inne är ju till 99% där uppe, men mina klapp är ju också en del av det här. För om det låter konstigt så kommer de att reagera på det. Men just att kastas mellan extrem uppslukning, alltså 100% uppslukning, och sen vips... 100% i självmedvetenhet och lite ångest för hur man ska bete sig. Mm. Det är ju det man aldrig är med om samtidigt. Frågan som vi försöker besvara här är ju, blir det roligare tillsammans? Vad säger du om det? Jag är ju väldigt tacksam och lycklig för att det bara var jag där. Alltså i stunden så hade det inte blivit lika maxat om det hade varit fler människor. Men varje sekund efteråt när jag kliver ut ur den här teatern, förvirrad, yr nästan, då hade det kunnat var ännu mer maxat att ha någon att dela det med. Så på så sätt så är det en väldigt kluven upplevelse. Oerhört maxat där och då. Mm. Men direkt efteråt och för all framtid så saknas det liksom någon att dela det med. Mm. Why do you miss when my baby kisses me?